Det har blivit dags för votering vad gäller färdigdebatterade ärenden. Och vi börjar med kulturutskottets betänkande 13, frågor om konstarterna och film. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, bibliotek och läsfrämjande för barn och unga. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Lotta Finstorp med flera moderaterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Viktor Wernick begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till kulturutskottets förslag i betänkande 13.1. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Lotta Finstorp med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för röstning. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är röstningen avslutad? Svaret är ja. 247 ja, 57 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 3. Trygga bibliotek. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 2 av Aron Emilsson med flera Sverigedemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 2. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Paula Bjäller begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 3. Röstar nej för bifall till reservation 2 av Aron Emilsson med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för röstning. Ja för utskottet, nej för reservation 2. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. 228 ja, 58 nej, 18 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 12. Konst och arkitektur i det offentliga rummet. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 11 av Lotta Finstorp med flera moderaterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 11. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Viktor Wernick begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 12. Röstar nej för bifall till reservation 11 av Lotta Finstorp med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för röstning. Ja för utskottet. Nej för reservation 11. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. 247 ja, 57 nej. Kammaren har bifallit utskottet. Punkt 13, statlig fond. Här yrkas bifall dels till utskottsförslag till beslut, dels till reservation 12 av Vasiliki Tsoplaki, V. Bifalls utskottet, bifalls reservation 12. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Vasiliki Tsoplaki begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 13. Röstar nej för bifall till reservation 12 av Vasiliki Tsoplaki. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för röstning. Ja för utskottet, nej för reservation 12. Är röstningen avslutad? Svaret är ja. 279 ja, 25 nej. Kammaren har bifallit utskottet. Punkt 14, framtidens filmpolitik. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 14 av Christer Nylander, Liberalerna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 14. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Christer Nylander begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 14. Röstar nej för bifall till reservation 14 av Christer Nylander. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för röstning. Ja för utskottet. Nej för reservation 14. Är röstningen avslutad? Svaret är ja. 228 ja, 18 nej, 58 avstår. Kammaren har bifallit utskottet. Punkt 16. Biografer på mindre orter. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 16 av Aron Emilsson med flera Sverigedemokraterna, dels till reservation 17 av Per Lodenius, Centerpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 16, bifalls reservation 17. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Nils Paru-Petersen begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag huvudvoteringen. Antas det motförslag huvudvoteringen reservation 16, reservation 17. Jag finner att kammaren har antagit reservation 16. Men Nils Paru-Petersen begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 16 av Aron Emilsson med flera som motförslag i huvudvoteringen om punkt 16. Röstar nej för reservation 17 av Per Lodenius som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för röstning. Ja för reservation 16, nej för reservation 17. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. 60 ja, 26 nej, 218 avstår. Kammaren har antagit reservation 16 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 16. Röstar nej för bifall till reservation 16 av Aron Emilsson med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för röstning. Ja för utskottet, nej för reservation 16. Är röstningen avslutad? Svaret är ja. 220 ja, 58 nej, 26 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Under övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottet.